Vi ser honom oftast i träningskläder, i intervjuer eller på ett podium och kanske någon gång i kostym på en fotbollsgala. Men så här har vi inte sett förbundskapten Lars Lagerbäck tidigare. I den här reklamfilmen visar Lagerbäck hur Sverige ska erövra Europa i sommar. My command, unleash hell. What we do in this tournament echoes in eternity.